Det här är paddle counter, ett enkelt sätt att hålla koll på räkningen under pågående game. Ringarna sätts på det här viset. Handledsbandet sträcker man ut med fingrarna. Den lilla ringen, och med fördel så kan man sätta den kanten neråt för att enklare få tag på dem när man ska flytta dem. Man sträcker ut bandet så att det blir så tunt som möjligt och har den hålet på ringen och trär på och juxar lite så där och vrider runt. Kan vara lite olika svårt beroende på hur tjockt bandet är. Förslagsvis sätts ringarna på det här viset. De röda motsvarar motståndarnas poäng och de gröna är våra poäng. Och de vita ringarna används om man spelar med fördel. Och till en början är det då viktigt att se till att de befinner sig i sin ursprungsposition som är så här. Med de motståndarnas poäng vid racket och våra poäng vid handleden. När vi då vinner en poäng så drar man ner en ring och det står 15-0. Om motståndarna vinner nästa så står det 15 lika. Om vi vinner nästa boll så står det 30-15. Om man då spelar med fördel och det står 40 lika så ser det ut så här. Om vi vinner nästa boll, då drar vi ner den vita ringen och vi kan se att vår fördel mot motståndarna. Om vi nu förlorar nästa boll så för vi upp den vita ringen tillbaka och det står 40 lika. För att börja nästa game så ska man återställa. Och då kan vi antingen göra det genom att sträcka ut bandet så här, släppa racket och föra ringarna upp och ner. Om man istället vill så kan man hålla kvar i racket. Men bandet sträcks ut på ett annat sätt utan man tar ett finger och så för man upp ringarna på det viset. Om man vill så kan man också använda sig av game och seträkning som jag ska illustrera med det här racket. De vita ringarna här motsvarar då alla gem. Och vid ett vunnit gem så för man ner en ring. När man då till slut har vunnit hela setet så drar man ner en setring och sen för man åter upp på det viset. För att enkelt hålla koll på både set och poängställning under hela matchen.